Det går att ladda upp dokument. De kan skriva egna noteringar om, ta bilder. Nu finns allting i appen och de kan ta del av det. Så för oss sparar det mycket tid, mycket energi och i slutändan får vi lite pengar också. Vi heter RP Bygg och Montage. Vi håller på mycket med portar, industriportar, även snickerier och vi är även återförsäljare utav dörrar och fönster. Ja, nej, men vi märkte ju att det vart ju många timmar uppe på kontoret på helgerna genom att bara sortera papper, fakturor, beställningsunderlag och så vidare. Med worken så får vi allting sammanställt i en och samma. Så det sparar oss mycket tid. Och det jag tycker om också det är att det finns en liten indikator. Man kan välja hur många procent av jobbet som anses vara färdigt. När man är klar med jobbet så skickar man in en rapport att nu är det här jobbet slutfört. Då vet vi, då kan vi fakturera det här. Då får vi upp en notis i telefonen att jobbet är slutfört. Vi är otroligt nöjda med ABAX. Det spar mycket tid i slutändan. Du får bättre struktur på ditt arbete och du kan hålla isär projekten mycket lättare.